Jaha, ja då är man tillbaka på sitt tråkiga jobb igen. Congratulations, you won! Prize spot snabel, okej. Okay. Ja men vad roligt att jag har vunnit. Welcome to Vacation Island. Ja, det är ett gammalt mail då som jag fick där när jag var på semester i förra videon. Ja, och här har jag bilder då på mina fina vänner som jag tar kort på. Ja, jag saknar dem verkligen. Men jag måste vara här på kontoret. Hallå. Hello human. I'm Hello. Happy to assist you with whatever you may need in your stay. Ja, det är min personliga assistent att vara på jobbet. Okej. Okay. Bäst jag vet. Varmt vatten. I love vacation. Vet du vad? Jag har 5 memories och jag tror att det var precis det man behövde för att dyka tillsammans med valarna och såna grejer. Så jag tror jag åker på semester igen. Nu är jag tillbaka på stranden igen! Och här är min fina kompis. Undrar om jag kan stoppa ner min väskan. Jag rekommenderar ingen att göra så här. Jag kanske kan hålla i dig. Ja! Kan du åka i den där? Nej, den vann! Kom tillbaka! Fina. Nej, kom tillbaka. Jag kanske ska flytta på den här frisbeen. Nej, jag tog skalet för. Kom. Nej, det sitter fast i en kontakt. Det är ingen riktig vän. Det är en robotvän. Åh, ja. OMG. Badig. Fint det blev. Alltså jag har så många såna små eremitkräftevänner. Kom hit. Kom. Så. Sådär. Åh, gulliga ni är. Kom hit. Ni två. Sådär. Varsågod då. Great. One more for my bug report. Det var en till. Jag tror att den är där uppe. Okej, det kommer vara en blå fjäril precis på bordet när man kommer upp där. Jag ska se att jag trycker på några konstiga knappar här. Okej, där. Alltså hur ska jag kunna... Alltså om jag bara står still och inte ens rör på mig. Åh gud, det trodde jag typ aldrig på. Det här var ju jätteenkelt när jag väl... Tog det långsamt helt enkelt. Varsågod. Yay, vad fint, vad rosa också. Hej. Alltså vet ni vad, ni är så fina tillsammans. Jag borde ta ett jättefint kort på er. Aj. Titta, här är ni. Vad gulliga ni är. Jag har inte plats för allting. Så, jag får lämna den här pengen. För jag lämnar här om jag ska ha med alla mina kompisar. Oj, vad fint! Och så kommer vi kunna se tillbaka sen. Bara, här har vi lilla Randy som leker på sin munk i vattnet. Och här har vi Gertrud. Kolla Gertrud. Och det här var första bilden jag tog på dig, Star. Oh. Och så är det allihopa tillsammans. Jag borde ta en selfie när jag är med också. Vi gör det. Så. Nej, Gertrud, inte putta Star. För att titta in i kameran som ni gör nu. Sådär! Lena Randy! Alltså, titta, vi är så fina. Vem behöver pengar när vi har kärlek? Åh, oh, titta, där är jag igen. Undrar om jag ska byta hatt för det här. Och vänta, en bok. För lite bilder för mig. Jag har den här också, kanske jag kom på huvudet. Det kan ju vara bra. Ja. Pass accepted. Ja, yeah, okej. Okay. Memories to access the dive site. Yay. Paging a self-driving boat. Men var kommer den ifrån? Okej. Okay. Havets djup kommer den ifrån typ. Let's go, human. Let's go, human. To go to the dive site, just push that. En ny kompis. Nej men kom hit. Nej men kom hit. Så, kom. Oj, du är naken. Tänk på att det är faktiskt djup det här. Safety first, folks. Aj, det är något som är simmigt där. Vi måste ner nu. Hej, oh, vad är det här? Åh, oh, hej, lite sim! Kom! Oj då, cool. Åh, oh, nej. Åh, oh, du göte hund! Gud, vad läskig det var!
Aj. Men oj, det går att spela boll med den. Nej. Var snälla mot djuren, okej? Okay? Men lilla Ben, vill du ha mig på kort? Oh, hello. Most people come down here to see the sunken ship, but I'm more interested in marine life. We've all seen fish, but there are aquatic creatures down here unlike anything else. Could you give me photos of the more unique systems of the sea? Tänker du att jag ska ta kort på lilla valen? För det kan jag göra åt dig. Här kommer den. Hinner vi? Nej, jag tror inte. Jag tror inte han vill ha den. You found one. Det blir det! Här kommer till! Åh, oh, vänta, det ska vi se snart, jag ska bara se. Då har han en. A fish is sea life, but not the kind I'm looking for. Nej, okej. Jag tog jättefullt kort på en fisk. Nej, men titta, jag fick en liten valstaty. Inte för jag vet vad jag ska göra med den, men jag fick den. Jag är så trött på mig den hatten, varsågod du behöver. Snyggt! Snyggt, jag är stolt över dig. Okej, han ville att jag skulle ta kort på sea life som var inte vanliga fiskar. Titta, åh gull. Så jag tänker om jag typ gör så här. För att den såg jag förut. Du kan inte gömma det för mig. Vad sägs om en liten krabbevän? Jag vet inte riktigt. What a unique photo. Var det? But it's a very rare thing to see. Är det här mina souvenirstatyer eller? För jag har inte plats. Jag har inte plats för dem. Skynda, en komplett fisk. Ta kort. Visst är det vacker? Varsågod. Dolphins on the octopus is an early ancestor of the hexadecimus, which has 16 appendages. Ja, det räknades. Titta. Alltså, det här är mina kompisar. Gud, vi är kramiga med varandra. Jag tar, den var jättefin, den fisken som simmar där borta. Kan den tända funka? Tror, oj. Den blir nog säkert bäst. Perfect sea turtle picture. Var det? Ja! Titta hur mycket kul det finns att göra. So much about the ocean with your help. You deserve this memory. Oh ja, en memory, det har vi glömt. Do not disturb, please be nice. Vad det här skarskister då framför mig? Check this out. Nej, förlåt. Den blir vän. Keep this moving. Gulliga! Så snabb mot varandra. Ja, det var ju svårt. Där. Så. Och sen den. Okej. Okay. In med den där. Och sen har vi en till. Det var svårt att hitta de här nycklarna. Svårare var kanske om man måste ta och fixa den här koden. Oj, vad det vibrerar i handkontrollen. Det här betyder någonting. Där tror jag. Ja, ah, där var det. Titta. Nice. Nu var det. Åh, blir jag pirat nu? Vad fint, titta vännen. Vad roligt. Gud, vad det inte är intressant att lyssna på. Men då ska vi ta min pirathatt då. Åh, titta, en ögonlapp också. Det här blir inte alls irriterande. Sen kan jag ha den här också. Eller måste man bara hålla i den liksom så. Hoppas det blir bra bild. Jag ser inte, för det är väldigt suddigt i det här headsetet just nu. Inte för att jag tror att jag ler. Vilket fint minne. Nej men hörni, det kan inte vara där. Så, nej. Det här är vad som är skatt för mig. Så kastar du bara ner när jag ska öva. Så, är du kvar? Kompis! Ja, hej lilla kompis. Nej men det här är viktiga skatter som får vara kvar. Aj, en rocka! Fort. Alltså jag önskar jag kunde göra det på riktigt. Oj, vad fan gör jag? Ja, det är en bild på en rocka. Vad är det här? Åh, det är någonting med delfiner. Jag lämnar den där ifall det... Åh, det var den vackraste bilden jag sett. Hej lilla vän. Jag älskar såna här vattensköldpaddor i verkligheten. De är så himla fina. Jag vet att jag redan har den och så, men... Jag kan lägga mina grejer här, så. Aha, okej, okay, gör det som du vill då. Ah, titta där, vad fint. Ja, men då får jag vara beredd med kameran då. Åh, fint tror jag. Ta den. Alltså, jag har en sån himla fin samling. Alltså, jag önskar att du kunde få mig på riktigt. Hej, nu är du igen. Do not feed, står det där. Men för att ha plats med en matbit så måste jag lämna någonting av allt det här vackra. Jag menar, se alla minnen vi har tillsammans. Jag kommer också att vara liksom för typ 10 minuter sedan eller någonting. Gertrud, ta hand om min syster. Randy, vad som är. Ta hand om era nya bror, han heter... USB 3, det blir bra. Men innan vi köper glass,
Hej Randy, vad gör du här nere? Så ska vi ta kort på 4 pengar. Och Randy är med på ett hörn. Jag saknar dem så mycket. Där. Så ska vi köpa en glass till havsmonstret. Och så tänker vi köpa en till här för resan. Hörrni, var snälla nu. Var snälla mot USB 3. Randy, du har en dubbelgångare. Bäst att kolla upp det. Gertrud och Star, ta hand om varandra. Hello. Rör inte mina leksaker, okej? Okay? I'm a serious business woman, okej? Okay? Mm-hmm. Här har vi en glass. Det står do not feed. Nu hur långt fram jag kan gå. Nej, men söp! Här är du! Förstör! Kan vi testa? Vänta, jag kanske måste stoppa in den igen. Så måste jag ha kameran redo. Du får inte vara med. Wow! Oh, gud vad läskigt det var! Nej, ta den där. Ah, the mysterious eel. Men vilken hemsk mamma jag är som inte ens har kort på USB 3. Jag måste upp till dem igen. Hej! Smile, nu kommer jag igen. Nej, inte fler kort. Blir det inte perfekt att avsluta videon så här med hela familjen? Tack så mycket för att du kollade på en och en av mina semestrar. Stanna där nu då. Stay strong power, hello! Oh, hi human. Go match the pictures. Prata inte med dig.